بسم الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أراد برادر إي عقيدة والإيمان. ده ولا نسي بيصار بيست برادر عقيدة والإيمان. سبحان الله. إن برادر الإسلام بيكون بحب بري إني دعوة غري. بارك الله فيك. إي في فيسبوك. Varje lördag, inshallah, har korta påminnelser för egentligen för dem på Facebook. 15-20 minuter. Det var Abdallas idé att vi kommer varje lördag någon av bröderna som håller föreläsning. Ge en kort påminnelse, bara så, nasiha. Eftersom profeten Salasem har sagt att ad-dino, vad? Nasiha. Och jag tyckte det var en bra idé. Det finns många människor som inte bor i städer där det finns fullt med lektioner. Så för dem, tänk dig de små städer och sånt, de umgås kanske inte med muslimer, med praktiserande muslimer och sånt, att de då kan se någon från sina bröder på någon annanstans i Sverige och ta en påminnelse, inshallah. Så jag sa i alla fall, den här lördagen var det min tur och jag tänkte, khalas, vi kan ha den i lokalen. Kort nasiha och sen fika tillsammans för att stärka vad? Broderskapet. Stärka banden. För att från shariaans, från islams mål, hör att ska göra harmoni mellan muslimerna. Är det inte så? Hur många hadiser, det är inte det lektionen idag handlar om, bara så intro. Hur många hadiser handlar inte om saker som gör så att muslimerna ska komma närmare varandra? Grannens rättigheter, makens rättigheter, fruns rättigheter, gästens rättigheter. Finns det inte hadis om gästens rättigheter? Finns det inte hadis att en muslim och en annan muslim sinsemellan har fem skyldigheter gentemot varandra? Ser ni till den? Om någon bjuder dig på hans giftermål, måste du inte gå? Om någon är sjuk, måste du inte gå dit och besöka? När någon har dött, måste du inte gå till janaza? Ser ni, saker och ting som gör att muslimerna håller sams. Vad sa profeten sallallahu alaihi wasallam? Ge varandra gåvor och ni kommer att älska varandra. Ni får inte bojkotta varandra mer än hur många dagar? 3 dagar om det gäller världsliga saker. Kolla hur många hadiser som helst som handlar om det här. Profeten sallallahu alaihi wasallam nämner en hadis, säger muslim, att alla muslimer är bröder. Alla muslimer är bröder, de varken förtrycker, sviker eller ser ner på varandra. Är det inte någonting som får muslimer att hålla ihop? Araben inte är bättre än icke-araben. Det finns inte vit bättre än svart, svart bättre än vit. Det finns inte islam. För att få ihop muslimerna. El muslim, akhul muslim. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa, muslimer är bröder till muslimen. Allah säger innama al-mu'minuna ikhwa, de troende är bröder. Och vi kan fortsätta egentligen en hel dags. Det kan bli en annan påminnelse som handlar om de texter som visar att muslimerna ska vad? Hålla ihop. Och göra allt som får dem att hålla ihop. Och inte splittra sig. När vi gör salat, vi har en imam. Så att vi alla kan be tillsammans bakom en imam. Tänk om vi hade 4-5 imamer och alla ska be med sin, och vilken kaos det blir. I salat, står vi inte fot mot fot? Ha? Om vi inte står fot mot fot, vad nämner hadisen, vad kommer hända? Vi kommer att splittra oss. Subhanallah. Så det är därför vi har samlats här idag. För att hålla ihop i dessa kalla tider. Och egentligen alla tider att muslimerna håller ihop som bröder. Kolla här, det finns mulatter, somalier, latino, kaverde. Kaverde, mashallah, förstår ni? Exotiska länder vi har här. Eritreaner, vita, svenskar. Är det svensk, finsk? Svensk och finsk. Svensk och finsk. Förstår ni? Subhanallah. Vi har samlats här bara för la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ingenting annat. Eller hur? Dagens lektion kommer handla om vår relation med Allah. Det är den påminnelsen. Nu, tiden börjar från och med nu. Intron det var khalas. Nu är det tiden. 15 minuter. Inshallah påminnelse. Vår relation med vem? Med Allah. Och en av de bästa sätten att ha en relation med Allah är via, vet ni via vad? Dua. Via dua. Varför? Du pratar med Allah. Du tilltalar Allah. Tänk dig själv, helt gratis, när du vill och vad du än har begått. Vilken synd du än har gjort. Vad du än har gjort. Vilket tillstånd du än är i. Låt säga du har syndat fullt.
اللي دون تودو اللي دي ترج شوفوا رالتي يا رباط دعاء وقال ربكم ادعوني استجيب لكم وكرهار سير بيتي مي ويسكب بسفارة إير الله خلصي بيتي مي ويسكب بسفارة إير وك الله سبحانه وتعالى سير وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان أت نمينا شانا رفروغر أمي سيدو أتي نارا يا بسوارة دن بيدن سبان نحن تلبي مي سو الله لوفر هر أتان بسوارة دن بيدن سبان بم لوفر الله الهير نو نون كان تنك يا برور يا هات هر الله لوفر ودو سي الدعاء والله برو يا ينفلت من الدعاء ده هندر انت انت نو سون كان تنك يا هات خلف فوق سي يسار ني دعاء ده هندر انت يا فونت دي يا فيل دعاء فيل كور اوكسو ده فيسا فيل كور شنتيل فيل كور انكرين دعاء ات فيسا ساكر ام دو يورم دين دعاء اكسبتيرس انت ده فشتا يا كان فروغير ام يو دعاء اوتان اوبريكتيهيت يي غور فنكر يانتس اوبريكتي مين دعاء ني انت يا دعاء تي اندرن الله يا شركي مين دعاء بيجو اوف جدريمي مين دعاء دارينغريات ماسكو اخلاص ماسكو اوبريكتيهيت ازين دعاء نمان تلبر الله او كالر الله تو سوم دوم لادا نن اترو غوت اوف الله دوسكا ترو ات الله بسوار دعاء انت نهب انت اسك تستا يا ربون يكون كان خد فنكار وير اف نوتين ري ريكتي هارو اخلا ري اترو غوت اوف الله الله سي اسك بسوار دي وي دو ريد فر وي في ريد فر اسك تو ريد فر نوت وي سك بي دعاء 100% الله بسوار من كم هو ات الله كان خد بسوار بوديسيت دو فيل بدنا مارفر فات الله فيت واش مي بس في دي دو سيتر هما دو سي الله يا باب امبيل يا ابن فون بي الله فيت ات امبيل في دي يسنو ار انت برا ان شاء الله يدي انت امبيل حي يدي نو كنت انات الا هن هندرا دي فرون انت كون سم دم لاد نن انا تان سوار دي نهاد وانا سبار دي انت دم داغ او تمين سون دي دعاء كومر كوما دي صوت الله انت هر دي دعاء ده مو سي بوكس فيتا اي بلاند في فيل ات الله سكو يار دي سم بس فور اس سو بي يار صلاه بك صلاه يا ربا هيتر دا دعاء صلاه وا استخاره او سن دي تهند دي في فيلا ابي نيدا انت نيدا بارف دي يودي صلاه استخاره فات بي الله دي سر بوس من بروف مي او سن ان فيسا دوي بروف دي دو انت نيد ان دو وير اف نون تيم دي بتيد دي فيس بروبليم يكتت ان سرلاخون مع الله وان انا جري ارت دو شاكر ودريك دي اسم حرام دو كلاري حرام او سن يا دعاء كم نوك حديثا وما نسوم سي يا رب يا رب عروبه بو الله واني بيت اسيا يا رب دي فرون ستن ات دعاس كا اكسبتيرس ات نمان تورب هندنا و روبر بو الله دعاء الله اكسبتيرا ما بافا اكسبتيرا دي دنها مانس دعاء بارف انت بارف كم روك اوت حرام دراك حرام كلاديس حرام هيلا هاز لي فو انفولفيرتي حرام سان سي يا رب يا رب سكوير سبحان الله ودن فيها دي جرين ال ادو فيسا الله ات بهوف ادو فاكن بهوف اب الله اسكي سي في فنجيرا När vårat liv går på räls, det gäller de som lyssnar live också allihopa. När vårat liv går på räls, går smooth, skolan bra, jag har jobb, jag har familj, jag har precis alhamdulillah gift mig, shukur wa ni'am, allt det här, khalas. Gör man de här dua? Gör man dua då på det här sättet? Vilken dua? Du gör inte, man gör inte ens dua. Varför? För allting går som det ska i mitt liv. Varför ska jag göra dua? Okej. Profeten sa sallam, han lovar jannah eller inte, vad säger ni? Han lovar jannah. Förlåten allt han har gjort? Förlåten. Bästa platsen i Jenna? Bästa platsen. Första som ska gå in i Jenna, vem? Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Gjorde han inte dua hela tiden? Subhanallah. Så här får vi inte bete oss med Allah. Det här är dålig relation med Allah. När det går dåligt, Allah hjälp mig. Man gör allt man kan. Och när det går bra? Jag glömmer bort Allah direkt. Dua och salat till min led. Och så som jag var i Ramadan. Ni vet hur vi var i Ramadan. Vi vill att saker ska bli förlåtna. Jag sadaka, bjuder folk på fasta. Jag gör allt för att bli förlåten. Allahs rahma, jag är bra. Efter Ramadan några månader. Det är som att det här. Vi har inget behov längre av Allah. Det här nämner ulema. Det här är den fjärde grejen. Som du ska med i din dua. Du visar att du har behov. Även när du inte är sjuk. Gör du dua att du inte ska bli sjuk. Och du gör dua för din hälsa. Även när du inte är sjuk. Varje morgon och kväll, vad säger Allahumma afini fi bedani? Fi vad? Sem'i. Basari.
Vi hela tiden gör dua. Så att när det händer kanske inte ens. Och om det händer, Allah gör det till ett bättre tillstånd för oss. Och ger oss sabr, kanske tålamod i det här tillståndet. Än att vi inte gör dua om någonting, sen när vi hamnar i fattigdom, då bara Allah, hjälp mig, vad är det här för någonting? Subhanallah. Det visar en brist på hur vi är med Allah subhanahu wa ta'ala. Profeten sa sen, bara för att bestyrka det här med dua, han sa att dua mål ibada. Att dua är dyrkan. Känner till hadisen där profeten sallallahu alaihi wasallam säger att Arafa-dagen, Arafa, är hajj. Känner till den? Nu jag frågar er. Arafa, när man går till hajj, räcker det att jag bara går till Arafa, på Arafa-dagen och gör dua där? Räcker det? Nej, men profeten sa det för att emphasize, för att bestyrka, vad heter det? Betona vikten av Arafa-dagen, samma sak dyrkan. Är dyrkan bara dua? Nej, det finns hajj, det finns fastan, det finns sadaqa, det finns zaka. Men för att visa hur viktig dua är, han sa dyrkan att dua huwa al-ibada. Annan hadith, afdalu al-ibada al-dua. Den bästa av dyrkan är dua. Det kostar ingenting, det är inte ens jobbigt att göra dua. Men vi orkar inte ens ta upp händerna. Wallahi, han orkar träna 2 timmar, han står och tränar, men han orkar inte 5 minuter, 100%, jag lovar er. Fråga er själva, har jag stått någon gång 5 minuter så här? Nej, inte när jag måste stå i Ramadan, amin, amin. Inte där i Tarawi. Självmant, hemma, bara så. Sitta i 5 minuter av sitt liv, av 24 timmar. Och be Allah om det man behöver. Hur många skäller inte eller klagar på att det går dåligt i deras ena, det ena det andra i hans liv, det går dåligt. Det finns depression, det finns problem med giftermål, problem med att gifta sig, problem med pengar, problem med jobb. Ah, men vad gör du då? Pratar du med Allah om de här grejerna? Klagar du till Allah om det här? Ropa till Allah. Allah säger وَلِلَّهِ الْأَسْمَى الْحُسْنَ فَدُعُوهُ بِهَا. Att till Allah hör de vackraste av namn, så tillbe honom då via dem. Allah har många namn. Hur många namn om man kan de här? Hur många är de om man kan om man hamnar i Jannah? Hur många är de? 99. Allah är mer, eller hur? Men de här är 99, visst? Tayyip, fråga dig själv. Ingen ska räcka upp handen. Och ni som lyssnar live också. Vi alla känner till Allahs 99 namn. Alla har hört den där. Den som kan och går in i Jannah. Och man har hört dem på energi, och man har hört dem på sett dem och läst dem. Och det, hur många har memorerat de här namnen? Det är 99 stycken. Då det blir en frågetecken kanske. Kan jag allas 99 namn? Om du tar en per dag, du är klar snart. Några månader sen är du klar. Så när du ber med rätt namn. Och bland hans namn är El-Mujib. Visste ni om det? Visste ni om att en av allas namn är El-Mujib? Surat Hud, vers 61. En av hans namn är El-Mujib. Den som bön hör. Den som besvarar böner. Så när du ropar på Allah, när du tillber Allah, du säger ja al-mujib. Förstår du? Ja mujib. Besvara mig. Hjälp mig. Med de här böner, de böner så som jag har. Du ropar på Allah. Ha? Ja mujib. Är det någon som verkligen ber Allah med det här namnet? Vet du varför vi inte gör? Man känner inte ens till att Allah heter så här. Är det inte skumt att man inte ens vet vad Allah heter? Hans namn. Det är inte så att vi inte har haft tid att lära sig. Att lära oss. Sahwa lala. Vi har tid. Det handlar om att hur vi prioriterar vår tid. Vi och den som är helt framgångsrik i det här livet. Vi har exakt samma tid. 24 timmar per dag. Det är inte så att han har 25 så att han är extra och därför han kommit dit han är. Utan det är hur man prioriterar sina minuter man har per dag. Och hur mycket lägger jag åt kunskap? Hur mycket lägger jag till dua? Hur mycket lägger jag till det ena och det andra? Jag lovar er, när ni har en dag då ni har mycket att göra. Börja dagen med dua. Och be Allah underlätta för er hela den här dagen. Vill ni veta hur viktigt det är med dua? I slutet av adhan, vad gör vi? Vad gör vi? Efter adhan är klar. Ha? Ja, Khan, vad gör vi? Dua! I salat, vad gör vi? Dua! Efter salat, vad gör vi? Dua! Morgon, dua! Kvälls, dua! Innan vi går och lägger oss, dua! Hela ditt liv är vad? Dua! Ser ni hur vårt liv kretsar kring dua? Förstår ni då hur viktigt det är då att söka den här relationen med Allah subhanahu wa ta'ala? Och det finns de som gör dua och de får inget svar. Så här får man inte vara. Det finns en hadith jag tog med här. Att ni kommer att få svar. Profeten Sassam sa, ni kommer att få svar så länge ni inte säger jag gjorde dua, jag bad och jag åkallade men jag fick inget svar. Säg aldrig så här. Det kan ta tid. Allah vill saker från dig, du gör inte direkt. Allah säger ja, så, du gör inte. Kanske gör om 3 dagar, om 5 veckor. Och när du vill ha någonting för Allah, du vill ha på en sekund. Och ibland Allah ger dig på direkten, det du vill ha. Och ibland Allah förskjuter dig fram. Det kan vara någonting som är hinder mellan dig och den här duan. Någonting som stoppar den. Må Allah skydda oss. Så som haram. Så som att du säger, amin. Så som att du säger, jag fick inget svar.
eller att du förhastar dig, eller att när man gör dua från etikett av göra dua, att man inte skriker i sin dua. Inte skrika, man pratar lugnt med Allah subhanahu wa ta'ala. Ja, man tillber på ett fint sätt. Vi skriker inte, vi behöver inte skrika i dua. Och från etiketten av dua att man ropar ut till Allah med hans vackra namn. Man prisar Allah först och man ber Allah att sända välsignelser över hans profet sallallahu alaihi wasallam. Inte bara direkt Allah är här som går vidare i livet. Nej, utan du gör det på ett bra sätt, en fin etik. Precis som vi gör i bönen. Vi börjar med takbir, vi visar att Allah är större än allting. Glöm dunya, vi lägger dunya bakom oss. Allt, Allah är större än allt. Och efter det här, vi gör i al-fatiha. För hela fatiha är inte dua där inne i al-fatiha. Kolla hur vacker den är. Tills vi kommer till versen. Ihdina surat al-mustaqim. Det är där vi vill. Det är den vi ber om varje dag. Ibn al-Qayyim han sa att en tjänare kan det typ så ungefär leva ett ögonblick utan Allahs vägledning. Ett ögonblick utan Allahs vägledning, du kan inte leva så här. Så varje dag vi ber om Allahs vägledning. Och vad sa profeten sallallahu alaihi wasallam? Att människans hjärtan är mellan två av Allahs fingrar, annan två av Ar-Rahmans fingrar. Okej? Okay? Och han vänder på dem så som han vill. Han vänder på dem, kayfa yasha, så som han vill. Och profeten sallallahu alaihi wasallam, ut med den hadisen som nu, vi känner till den här. Kolla, våra hjärtan är hos Allahs fingrar, mellan två av Allahs fingrar. Han vänder hur han vill. Okej. Okay. Vad måste jag göra då? Det betyder att mitt hjärta måste vara bra. Ja, det är viktigt. Det här är det viktigaste. Vad brukade profeten be om? Ja, muqallib al-qulub, thabbit qalbi ala dinik. Och du som vänder hjärtan. Vem vänder hjärtan? Allah. Vänd mitt hjärta, yani stabilisera den på religionen. Och det här är profeten sallallahu alaihi wasallam. En av de mesta dua han gjorde mest. Hur är det då med oss? Ska inte vi göra ännu mer? Vad sa profeten sallallahu alaihi wasallam i hadith Qudsi? Ya ibadi, att Allah säger i en längre hadith, jag tog med bara den här biten. Ya ibadi, kullukum dal illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum. Mina tjänare, alla ni är vilsna förutom de som jag väglett, så sök vägledning hos mig och jag ska vägleda er. Ser ni hur mycket vi måste ha vägledning? Hos vem? Hos Allah subhanahu wa ta'ala. Och profeten sallallahu alaihi wa sallam. Bara för att prata om det här med att rena sitt hjärta. Hur viktigt det är att ens hjärta är rent med Allah. Att man har, alaihi salam wa rahmatullah, en god relation med Allah. Vad sa profeten sallallahu alaihi wa sallam? I en längre hadith i slutet. Wa inna fil jasadi mudgha. Att i kroppen så finns det en kroppsdel. I kroppen det finns en kroppsdel. Ha? Ida salahat salah al jasadu kullu. Att om den är frisk, så kommer hela kroppen att vara frisk. Wa idha fasadat fasada al-jasadu kullu. Och om den är sjuk, kommer hela kroppen att vara sjuk. Ala wa hiya al-qalb. Och det är, den här kroppsdelen är hjärtat. Hadisen finns i Bukhari och Muslim. Kroppsdelen är vad? Hjärtat. Och gång på gång vi ser vikten av att ha ett rent hjärta. Och göra saker och ting med ikhlas. Och man kommer inte vara, alltså ingen är vinnare eller framgångsrik hos Allah förutom den som kommer med ett rent hjärta. Och vet ni vad de lärde har sagt? Ni vet ibland det kanske någon han lever bra. Sen när han dör han får ett ont slut. Visst? Kan det hända? Vet ni vad de lärde har förklarat det här? För någon kanske tänker, subhanallah, han har bett, han har fastat, han har gjort allt sker, allt gott för folket. Alltså utåt sett. Men när han dog så här dåligt. Varför? De lärde har sagt, för att hans hjärta var inte rent. Vi visste inte, vi tänkte mashallah. Men Allah visste vad som fanns i hans hjärta. Och det kom ikapp honom i slutet av hans liv. Och därför dog han på det här sättet. Förstår ni? Förstår ni då vikten av att ens hjärta ska vara rent? Det är jätteviktigt att på daglig basis vi renar våra hjärtan. När vi gör en synd, vad sa profeten sallallahu alaihi wasallam? Det kom en svart prick, eller hur? Tänkte vi är 10 synder, vi är 100. 100 prickar till slut, hjärtat är svart. Därför måste vi rena dhikr, dua, salah. Istighfar, istighfarullah, alhamdulillah. Om alhamdulillah tamla'ul mizan, som profeten nämnde i en hadith, finns Arbainawi. Den fyller vågskålen på domedagen. Vad ska alhamdulillah göra med ditt hjärta då? Den är liten ditt hjärta. Om den fyller vågskålen på domedagen och säger alhamdulillah, vad ska ni göra med ens hjärta? Vissa kanske tänker, bror, jag har gjort istighfarullah, jag har gjort dhikr, jag har läst Quran, men jag känner inte förändring. Låt mig säga så här, och jag kommer avsluta med det inshallah för att inte dra ut på tiden. Ni vet, vi tar medicin ibland. Har du tagit medicin? Okej. Okay. Det är en liten grej, den går in i kroppen. Sen efter ett tag, det kan ta ibland en halvtimme.
det blir en förändring, eller hur? Ser du hur det förändras i kroppen? Nej, men du blir frisk. Eller du mår det bättre. Koran och annan botemedel vi har i islam, det är samma sak. Direkt, du bara läser samma, wow, direkt. Det är inte så det funkar. Utan du läser lite i taget, börjar göra istighfar, börjar göra dhikr. Vi har så mycket smuts så det kommer ta lite tid för oss att bli renare och renare och renare hela tiden. Förstår ni? Och till slut du kommer märka, jag lovar garanti, om du börjar göra morgon och kvälls adkar, och adkar, det vill säga åkallan och dhikr innan du sover, och du börjar läsa Koran varje dag, och du gör uppriktiga dua varje dag, inte du hämtar en bok hur man gör dua, och du bara läser utan att okoncentrerat hjärta, du vet inte vad du säger. Prata med Allah på det språk du kan, gör dua, Allah, förlåt mig, hjälp mig, du är Rahman och Rahim. Allt det här, prata med Allah. Jag lovar dig, och du gör det som Allah vill, du kommer se hur ditt liv kommer att förändras, du kommer må bättre. Ska du må sämre för att du gör dua till Allah? Omöjligt. Det är därför det här är jätteviktigt att man gör bil istimrar. Kontinuerlig basis, varje dag. Profeten gjorde varje dag, varje kväll, varje morgon, varje natt. Om det är profeten, vad ska vi göra? Vad ska vi göra, Ikhwan? Hänger ni med vad jag försöker säga här? Så, om ni har någonting i hjärtat mot någon av era bröder i islam, förlåt dem. Prata med dem, säg till dem förlåt. Säg, om jag har gjort dig någonting, jag ber också om ursäkt. Och jag förlåter dig ifall du har gjort mig någonting. Kan det hända att vi har baktalat varandra? Kan det hända? Och ibland vi vill, ibland kanske vi inte vill, eller hur? Så jag säger nu att jag ber om ursäkt. Till alla, för det kan hända. Och jag förlåter också alla. Alla bröder, för det kan också hända. Jag sitter och pratar, någon kanske tycker, jag gillar inte den här snubben. Han pratar om mig, han vet inte, han kanske får synd. Så istället för hans gamla helvete till onödan, jag förlåter han och kanske vi båda hamnar i paradiset. Så om ni har agg eller hat eller någonting mot era bröder, ta bort det från era hjärtan direkt idag, innan ni går hem härifrån. För det är bara du som mår sämre av det. Om du har ilska i ditt hjärta mot någon nu, mot någon av dina bröder och systrar i islam, ja, de som är på sunna eller sunna, om du känner något, det är bara du som mår dåligt av det när du kommer hem. När du sover, du är arg på någon. Han är hemma och mår bra. Ja? Vem är det som mår dåligt av det? Är det han eller ni? Jag frågar er. Harun, är det du, om du är nu ilsken på någon, mår du sämre eller han? Ja. Du. Hänger ni med, Ikhwan? Därför, vi ber Allah att rena våra hjärtan gentemot honom, först och främst. Och sen även gentemot våra bröder i islam. Och jag fick ett väldigt fint uttalande nyss, precis innan lektionen, på WhatsApp. Jag vill läsa för er vad de lärda från Selef brukade säga. Kolla. De lärde från förr brukade skriva till varandra. De brukade skriva brev ibland till varandra. Inte som vi, chatt och onödigt tal. Den som korrigerar sitt inre. Den som korrigerar det inre, Allah kommer att korrigera hans yttre. Ha? Och den som korrigerar sitt band mellan sig själv och Allah, kommer Allah att korrigera hans band till människorna. Du har problem med folk, problem med den, problem hemma, problem med den, vänner, bröder, systrar. Ha? Korrigera ditt band med Allah. Allah kommer korrigera ditt band med de här människorna. Och den som arbetar för sin akhira, för nästa liv, kommer Allah tillgodose honom i det här livet så att det blir tillräckligt. Vi avslutar där, inshallah. Wa jazakum la khairan. Wa subhanak lahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakum la khairan. Kastanah. Vi får en kort fråga just om du'a. Väldigt, väldigt angelägen. Finns det någon du har man